I hjärtat av Sydamerika ligger världens största regnskog, Amazonas. När jag hör ljudet av djungeln, jag känner fukten mot min kropp. Min hjärna kan typ inte uppfatta att vi är här på riktigt. Amazonas är enormt. Det är så stort att Sverige skulle få plats i det 13 gånger. Spänd och nervös kliver jag in i en helt okänd miljö som ser ut att vara från en annan planet. Här bor ungefär 50 primitiva indianstammar som levt helt isolerade och aldrig kommit i kontakt med omvärlden. Tappar jag bort mig kan jag råka ut för samma öde. Jag skojar inte, någonting stack mig på lillfingret. De stannar för att de ser att det finns någon slags geting. Jag blev precis stucken. Let's see the water. This is dangerous, so man, you never lean on the tree. Åh jävlar, stress. Vi upptäckte precis att när man går i djungeln, man ska inte hålla sig för att stödja sig, för det kan vara farligt. Det är därför vi har de här pinnarna så att vi kan gå med. Det lever så många arter i djungeln att bara 1% av de miljoner arter som lever här har studerats av forskare. Några av de kändaste och farligaste är världens största orm, anakondan. Världens giftigaste spindel, den vandrande spindeln. Världens giftigaste groda, pilgiftsgrodan. Och inte minst jaguaren. Att Amazonas är världens mest artrika plats på jorden kan jag höra kort efter att ha klivit in. I vattnen här lurar elektriska ålar, alligatorer och pirajor. Det enda som ger mig trygghet just nu är Jefferson Araújo och hans team. Före detta militärer som tjänstgjort i djungeln. Och de ska lära mig att överleva här i 50 timmar. Känslan att man inte kan se längre än 10 meter bort gör så att man konstant känner att någonting kan dyka upp. När jag vände mig om så tänkte jag, ja men jag vet ungefär hur jag har gått. Så jag tror att vi kom därifrån. Så dök han upp därifrån. Det är då jag inser att jag är helt vilse. Jag är helt vilse. Vad skulle hända om jag tappar bort mina guider? It's like a jungle cell phone. Beroende på vart man slår på trädet så skapar det ett ljud som når 3 kilometer bort. Och då kan man ge olika signaler till varandra om man vill kommunicera. Olika slag betyder olika saker. Wow. Elden är viktig för vår överlevnad eftersom att vi kan laga mat, torka oss, få värme. Och röken håller borta insekter och farliga djur. Men hur tänder man en eld i en regnskog? See the jungle, how wet is, so it's harder for make fire. And here in this tree, black one there. Yeah. Look. Det är något ämne som kommer ut ur trädet som torkar i kontakt med atmosfären. Och det här använder de som någon slags kol om de behöver eld. Det här är det som kallas för brio. Helt sjukt. Det luktar väldigt speciellt. Jag kunde inte tro mina ögon. Det var lättare att tända en grillkol som man har hällt tändvätska över. Alltså den här resan blir bara sjukare och sjukare. Man lär sig så mycket mer och mer. Vi samlar på oss ämnet och tar med oss det till vad som ska bli vår lägerplats. Att de här myrorna kommer ut här är en signal att det kommer komma mer regn. Tiden börjar ticka och vi måste anpassa oss efter naturen. Vi måste bygga ett skyddsläger och till det behöver vi lianer. We need to bring this to our Yeah, camp? to tie some things for us. Okej. To break. Det går inte. Yeah. Efter en 2 timmars båttur och en 3 timmars vandring ifrån närmaste civilisation har vi äntligen hittat en lägerplats. Hur mycket jag än ville vila fanns det inte tid. Det var bara att sätta igång och börja bygga. So like this. Hold on. Det ser lätt ut men i den här miljön så är det sjukt tufft. Perfekt.
And you learn all this in the military? Not only in the military, but Nudo, Osaiki, they born and grow up in the jungle. So they are indigenous. Jag kunde inte sluta fascineras av livsstilen, men samtidigt var den påfrestande för mig. Därför var jag glad när vi äntligen blev klara. Hemljuva hem. Okej, så vårt läger börjar se ganska bra ut. Här har vi ett djungelbord byggt på lite träd och palmblad. Kommer man bort hit så har vi ett verktygsbord där vi har våra väskor och andra saker upp från marken. Här har vi en så här avlastningsbänk där man kan sitta. Skydd från regn, och under så har vi våra sängar. Jag börjar känna att vi har en bas där man kan samla energi. Ser du det där kallas för mördarlian. Den stryper trädet till döds. Så trädet kommer om några år bara kollapsa. Klockan är 6:20. Elden är uppe. Solen har redan gått ner. Alltså det är becksvart här. Om vi inte hade haft lamporna så hade det varit kört. Hör du det där? Alltså det är som att hela djungeln vaknade till liv. När det började bli mörkt började huvudet spöka. Skulle jag bli övergiven i det här stadiet skulle jag inte överleva. Alltså jag kände bara direkt hur obehagligt det var utan att se. Jag måste ha min lampa alltså. Shit, det var sjukt. Testa bara att stänga av lampan så kommer du känna hur obehagligt det blir. Efter en lång och tuff dag är det äntligen dags att äta. Och Jeffson ska bjuda på en lokal rätt från djungeln som är typisk för ursprungsbefolkningen. Manioc flour, calabresa, and here is the lap. And then? Okay. And then you drink it. Try. Good. Wow. Welcome to the jungle. Wow, this is good. Efter att ha ätit varvade vi ner runt lägerelden och Jeffson berättade om hans möten med vilda jaguarer. Great experience. Yeah. I don't want to pass again. Not again. Jag förberedde mig för att klara min första natt genom att hänga stövlarna upp och ner för att inte vakna upp med giftiga ormar eller insekter i dem. Här är min klädhängare. Här har vi våra torra kläder för natten för att skydda dem från regnet. När det är dags att sova kommer de obehagliga känslorna tillbaka igen. Det går inte att distrahera sig med mobilen eftersom att ljuset lockar insekter. Och det finns ändå ingen täckning. Jag var tvungen att acceptera situationen, stilla mina tankar och försöka få lite sömn. Okej. Jag har klarat en natt. Shit, vilken overklig miljö att vakna upp i. Vi är på jakt efter vår frukost, men jag är långt ifrån förberedd på vad jag ska få äta. It's a cocoa. In case you have no fruits in the jungle, so you can eat in this. Ska jag äta den här då? Kolla på de här larverna. Are they alive? Yeah. Jag undrar om man ska tugga dem eller? Do I chew? Yeah, you must chew to feel the taste. It's cocoa. Filma, den rör sig. The movement. Okej. Det här kan vara det sjukaste jag gjort i hela mitt liv. Kokos. Det smakar kokos. Alltså det är läskigt att äta den. Men den smakar gott. Det är som ett tunt täcke fyllt med kokosmjölk. Den spricker i munnen direkt och så bara sprutar det kokos i munnen. Inte den frukost jag förväntade, men Jeffson hade också positiva överraskningar. So put this part in your tongue. Marks later. You feel like sugar. I like this part. Like candy. När man ser skillnad på nivå i skogen så här, då finns det hög chans att det finns vatten nedanför. Eftersom vattenströmmarna skär ut marken så här. Så vi ska se om vi kan hitta rent dricksvatten. Här nere var det ett helt annat klimat. Vi har precis hittat färskvatten. Helt omöjligt att hitta för en oerfaren, men så viktigt för överlevnaden. Om vattenkällan är klar och har en rörelse, då kan man oftast dricka ur den.
Den vandrande spindeln har fått namnet eftersom att den till skillnad från andra spindlar inte väntar i sitt nät utan jagar sina byten. Jag vet inte om jag ska vara lättad eller ännu mer rädd att vi inte hittade världens giftigaste spindel i sitt bo. Men för varje minut som jag spenderar med Jeffson känner jag att mina djungelkunskaper utökas. Careful, jaguar coming. The jaguar is coming. Även om jag måste lägga lite mer tid på att vässa de kunskaperna. Break. Good. Bom que tem muita massa pro jaguar comer. It says it's good that the jaguar have many food for you. Plötsligt slår en störtskur ner. Man hör regnet fast regnet har ännu inte kommit ner. Man säger att det brukar ta 10 minuter innan regndropparna nuddar marken. Och det här kan rovdjuren ta vara på. Eftersom att det döljer både ljud och doft. Alla har den. Jag ser den. Jäklar vad högt upp den är. Längst upp. Where one pass another happen. Wow, de var helt kamouflerade bakom bladen. Man kunde knappt se dem. Det här är riktiga vilda apor längst upp i trädtopparna. If they smell or see you around, they run away. And they pass over us and they didn't see us. So the rain helped us. Regnet hjälpte oss att hitta vilda djur. Och nu ska Jeffson visa hur skogen kan hjälpa oss att fånga djur. Fällan ska byggas vid ett känt djurspår och sen ska det döljas så att den smälter in i miljön. Konstruktionen kändes som taget ur en tecknad film och lite för bra för att vara sann. Det känns tryggt att vi inte kommer behöva göra det här med riktiga djur. Vi låtsas att det här är ett djur. Jag förstår inte hur det här ska funka egentligen. Wow. Att tänka sig att man har kommit på en sån här konstruktion här i djungeln för att överleva. Nästa fälla ser mycket farligare ut. Om ett djur eller en människa trillar över den osynliga tråden aktiveras pilbågen och därefter är det över. Efter en lång dag av aktiviteter gick vi tillbaka till lägret för att vila inför den största utmaningen hittills. Alltså jag undrar bara vad Johanna tänker. Jag tror det här är längst jag har gått faktiskt utan att ha kontakt med Johanna. Av allt det läskiga jag gjort, det här är det läskigaste på den här resan. Shit, jag hade inte sett vattnet om jag inte hade haft lampan här. Okay, friend. Now we're having another challenge. Yeah. And our challenge is go to the river with the canoe and try spearfish. It's not easy way. Need food for dinner of today, okay? Yeah. Ja, det är bara att stänga av lamporna nu. I de här vattnena så lurar krokodiler, pirajor, elektriska ålar, allt möjligt. Okej, ska gå in i det här totala mörkret nu.
They bite like a piranha. Precis under ytan. Ett felsteg och så kan man förlora sitt liv. With rain, we can. Yeah. So we need totally clean. Clean, yeah. Det här är vår middag idag. Vi blev tvungna att avbryta uppdraget. Jeffson var inte nöjd med fångsten, så han föreslog att vi skulle ut på floden igen när regnet lagt sig och spara maten tills vi kan mätta allas magar. Maten är här, vi ska vila. Hoppas inte bara det lockar några djur. Det här var den sjukaste upplevelsen som jag varit med om, tror jag. Men regnet fortsatte bara att ösa på. Klockan är 06:37. Det har spöregnat hela natten. Så vi fick aldrig chansen att åka ut på vattnet igen. Men vi kommer ta till med en annan metod för att få fiska. Och den här gången står pirajor på menyn. Jag trodde att jag visste mer. Was it in your bag? än vad jag egentligen hur gjorde. stor den är. När jag får Det var veta att en sån här spännande spindel och är i gjorde mig hans mer väska, då nyfiken. undrar jag bara vad kan Nu vill vara jag ta i våra reda på väskor. ännu mer. Nu ska vi gå och fiska pirajor. För att försäkra sig om fångst den här gången sätts det ut nät på flera ställen. Och varje gång jag tycks slappna av påminner mig Amazonas om varför jag inte ska göra det. Mean there. So if you beat there, they come and go in you. And the unique way for escape is jump in the water. In a piraya. And then piranha go. Jag har aldrig lyckats fånga fisk, så jag är faktiskt inte alls optimistisk. Fiske så brukar man säga att man har nybörjat ut. They're on the net. Piranha. Wow. Wow. Piranha. Wow. Tänk att ramla i vattnet här alltså. De här spelar spratt på mig hela den här resan. Shit, den sliceade bladet. It's the same with your finger. If you put your finger, they cut. Det är helt sjukt att jag håller en piraya i handen. Den är som metall. Fjällen är stenhård. Vad sa du? Alltså, jag har aldrig känt mig så manlig i hela mitt liv. Bygga fällor, överleva. Det är som att, jag vet inte, det är någon sjuk känsla. Jag kan inte beskriva det. In indigenous language, Igapo means floating forest. Mm. Självklart ska vi tillaga pirayan och se hur den smakar tillsammans med gårdagens fångst. You cut the bones. Efter att man har förberett fisken så lägger man den i en sån här gryta med vatten och marinerar med lime i några minuter innan den kommer upp på elden. Okej, nu är det dags att äta pirayan och fisken som vi fiskade igår. Try the piranha. Smakar lite som torsk. Det har inte så mycket smak. Inte vad jag förväntade mig att piraya skulle smaka. Smakade inte så jättemycket. Men det var köttigt och det var gott. Efter att inte ha ätit på 24 timmar nästan, så känns det riktigt bra med måltid. Klockan är nu 12:37 och det är ungefär den här tiden som vi klev på.
Shit vad sjukt. Det här måste vara den sjukaste upplevelsen. Känslan att vara tillbaka här i civilisationen. Min mobil är helt död. Även fast det var helt magiskt så har det varit påfrestande. Jag har aldrig saknat min familj så här mycket, så det första jag ska göra är att ta kontakt med dem. Tack för att du har kollat. Prenumerera för att följa med på fler äventyr.